Jag skulle be att få se på några halsdukar. Jaha, de här är mycket antyckta just nu. Jaså, av händer kan jag tro. Men det har ju inte min man någon glädje av. Damen skulle alltså ha en halsduk till sin man. Ja, det skulle damen ha. Trodde hen kanske att jag själv skulle vira den om halsen vid förkylningar och illamående, va? Här har vi en liten nättsak som lämpar sig speciellt för våren. Ja, så ska man inte kunna ha den i flera år då? Tror hen att man har råd att ha en halsduk på våren och en på hösten och en på vintern? Det kan hen kanske hålla sig med som har god tillgång på dem, men inte vi. Skulle det vara till någon särskild kostym? Kan man inte ha halsdukarna till alla kostymer då? Jo, visst kan man det. Men den här lilla saken lämpar sig till exempel bäst till en högblå kavajkostym. Då kanske jag ska ta och ringa hem till min man och fråga om han har en högblå kavajkostym. Men jag har verkligen lite annat att tänka på, ja. Jag ska i hallen och köpa kabeljor till middagen och sen ska jag tvätta håret och gå med Berta på Carmen. Av min aning vad den här är för tjusande. Det är en sak som jag inte tror att hen förstår så värst mycket av. Och nu var det förresten fråga om halsdukar. Här har vi en liten grön sak som knyter sig ovanligt vackert, se här. När hen knyter den, ja. Kanske hen förresten vill komma hem varje morgon klockan 9 och knyta den på min man. Om han har kommit hem då. Här har vi någonting randigt i kreptuskin. Men den kanske är väl järv. Ja, den är alltid järvaste laget den där. Har ni ingenting som är fegare? Min man är inte någon ungdom längre, ska jag säga. Skulle inte maken möjligen vara intresserad av någon liten söt butterfly? Åh, vet skäms människa. Förresten går min man aldrig på opera. Den här lilla i violett är ovanligt skick till en beigefärgad skjorta. Ja, tack, tack, tack. Nu tror jag att det kan vara nog. Först ska man alltså köpa sig en högblå kavajkostym. Så ska man ha en skickig beigefärgad skjorta. Och sen ska man knyta den på ett sätt som ingen annan än hen kan. Nej. Jag tror att det blir lite enklare för mig då att köpa honom ett par varma yllekalsonger. Oh, då ska jag be att få säga damen att vi har just fått in några ultramoderna combinations i matt rosa som knäpps i ryggen. Ja, det låter förtjusande, men min man är inte någon ormänniska. Vad är det förresten för datum idag? Det är den 17 om damen inte har någonting emot det. Jesus människa, vad står jag här då och tjatar om? Det är ju inte hans födelsedag förrän på tisdag. Du kunde hem väl ha sagt med detsamma så att man slipper stå här och prata om kulser på henne.